Hallå allesammans! Välkommen tillbaka till min kanal. Det är dags att göra juli. Känns lite skumt att redan göra juli när typ sommaren precis har börjat, men ja, tiden går undan. För er som är ny här, hej! Jag heter Camilla. Jag lägger upp filmer om bullet journal och happy planner. Jag skulle kunna tänka mig att göra lite varje mer, men jag tänkte att jag får hålla i mig lite, håller jag på att säga, men jag får ta det lite lugnt. Håll mig lite lugn, ska jag säga. Ja. Jag lägger upp filmer på fredagar och söndagar just nu. Tycker att det här är jätteroligt, kul, spännande. Lär mig något nytt varje gång. Just nu lär jag mig att mitt redigeringsprogram kraschar lite då och då. Men nog om detta. Juli. I juli har jag, som jag haft de tidigare månaderna, 2 kvinnor som inspirerar mig. I juli är det 2 svenska tjejer faktiskt. Eller kvinnor, ta vilket ni vill. Så här i början så lärde jag mig också att heter det blåklockor? Eller heter det något speciellt? Var tydligen vår nationalblomma. Heter det så? Ja, det heter det nog. Så därför började jag med att rita dem på första sidan. Lite inspirerande, lite. Jag vill rita blommor. Jag kunde inte komma på någon annan blommor faktiskt. Så, vem är den första kvinnan som inspirerar mig? Den här gången är det faktiskt så att båda 2 fyller år i juli. Och den första är faktiskt, förlåt att jag skrattar, men ibland så gör mitt huvud så att jag bara ler. Men i alla fall, den första är faktiskt kronprinsessan Victoria. Jag tror jag har pratat i bloggen bland annat om att hon inspirerar mig. Det jobbiga är att när jag satt och funderade på vilket sätt hon inspirerade mig, så kom jag inte på någonting. Ingenting. Däremot så kommer jag att tänka på liksom, sådana saker som hon gör och engagerar sig i och liksom, en stor del av hennes liv, förutom att hon då representerar Sverige när hon är ute och reser. Men jag känner att jag vill engagera mig mer i liksom, de som inte har det så lätt här i livet, men ändå liksom leva livet till fullo. Jag menar, ibland kan jag själv känna liksom så här att när jag har ont i en arm eller liksom, en hand, att jag känner mig väldigt fast och låst och liksom kan inte leva som jag brukar. Och sen är hon liksom engagerad i handikappade barn, tror jag att det är. Som kanske inte ens har en arm, och de liksom gör så otroligt mycket. Och jag bara gnäller. Så jag vill... Men jag tror det kan vara en sak som inspirerar mig, liksom att hon har fått mig till att öppna mina ögon för hur andra har det. Och vilja liksom göra något bra utav det. Jag kan också säga att den här gången så är jag väldigt långt utanför min comfort zone. Som ni såg när jag ret upp första sidan.
så använder jag vattenfärger. Det är någonting jag inte gör ofta. Och definitivt inte så här som nu. Jag visar för andra. Och oftast brukar jag, när jag ska ha vattenfärger i min bullet journal, så brukar jag göra det på ett papper bredvid. Så blir det fel så kan jag liksom bara slänga det pappret och börja om. Men den här gången så gjorde jag det direkt i boken. Jag kan säga att det var jätteskrämmande. I början när jag skulle rita eller måla färgen, så tog det mig typ 20 minuter för att ens få penseln till pappret, för jag var lite osäker, eller väldigt osäker. Men jag kom igenom det och kände att det blev helt okej. Faktiskt. Det är skrämmande och intressant på en och samma gång. Alltså jag tycker, nu pratar jag lite om vad jag tycker här. Men jag tycker att det är jättejobbigt att göra nya saker. Jag är den här typen att jag ska vara bäst så fort jag bara provar. Sen att allt typ kräver att man övar. Den biten vill jag hoppa över. Det är inte lite. Och därför har det varit lite svårt att testa nya saker för mig. Så jag är faktiskt jätteimponerad över mig själv att jag började rita med vattenfärger direkt i boken. Och därtill visar det för er. En annan sak som är lite utanför min trygghet är ju faktiskt det här med att rita ansikten på personer. Så därför är jag väldigt glad över att jag valde den här typen av liksom lite mer tecknad person. Det känns som att man kan komma undan mycket lättare eller mycket bättre med att det blir lite fel, om man säger så. Men jag gjorde. Just nu när jag sitter och ser och försöker prata till den här det jag ritar, så jag ler faktiskt hela tiden. Det är lite spännande att ha den känslan just nu. Men om vi återgår lite till vad jag gör, så just nu ritar jag upp min skaparvana, habit tracker, och eller nu i juni så hade jag betydligt fler saker jag trackade. Och sen hände lite saker i början av juni. Jag tror inte att det har undgått någon som följer med här att min mormor dog. Så jag kände bara att jag har liksom inte orke faktiskt att ta mig igenom och liksom kryssa i eller fylla i eller försöken, så gör de jag tänkte. Så jag går tillbaka till lite färre. Och egentligen så här grundbehovet jag har. Så jag kommer genast tänka på att jag har glömt att liksom det viktigaste grundbehovet vi alla har, det är ju det här med vatten och mat. Men jag har valt att tracka den här månaden fysisk aktivitet. Art, ett samlingsnamn, där kom det, till att antingen när jag liksom sitter och tecknar med blyertspenna, eller när jag gör som nu och använder vattenfärger, eller när jag får för mig att rita på en paint by number som jag har uppsatt här faktiskt. Eller om jag ritar digitalt. Allt under en samtak. Men sen har jag också att jag ska skriva i min så kallade dagbok. Att jag ska vakna 6:30. Vattna blommorna. De precis som jag behöver vatten. Och sen att jag försöker få in vanan att diska varje dag.
Det går inte så bra, kan jag lugnt säga. Det är nog den som går sämst förutom fysisk aktivitet just nu faktiskt. Men det finns ju alltid ett hopp om tillvaron när man vill något. Faktiskt. Det här är faktiskt slutet av den här filmen. Jag har valt att rita upp veckorna, eller ja, vad jag nu ska säga det, i en annan film. Så i och med att jag liksom inte känner att jag har mer att säga, så tänkte jag faktiskt att jag skulle avsluta här och så blir det lite musik här i slutet. Hoppas ni blir inspirerade, och blev ni det och tycker att det här är kul och bra, så får ni gärna trycka gilla och så får ni gärna också klicka i prenumerera. Så ses vi snart igen. Ha det gott så länge. Hejdå! Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah, I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored.
life, they wanna be like by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I